Jag tycker inte om att fotografera folk som jag aldrig träffat förut. Så jag brukar alltid äta lunch eller fika med dem jag ska fota. Och Reta-Maria Rajala som är pianist som är på den här bilden började jag luncha med och vi började prata skräckfilm. Och bilden blev inspirerad av det. Jag ville ha hennes händer i förgrunden i och med att hon är pianist och vi hade inget piano att tillgå. Så hon drog sina händer genom sitt långa hår och hon syns knappt där bakom. Lite inspirerad av filmen Nosferatu. Anders Hassgård är slagverkare i MSO. Han kom i en väldigt tjusig frack. Och För att få kontrast till det så fotograferade jag honom i lera på ett skrotupplag med hans Tamtam -tam i förgrunden. Nathan Larsson och hans Subchamber Orchestra som gör jättefräck musik fotade jag på ett upplag av gamla bildäck ute i Östra hamnen. Det var stark sol som jag hade i ryggen och blå himmel. Det är ett bra sätt att få dramatiska bilder.